Vem av oss ska köra? Ska vi båda köra? Support item eller? Eller en utav oss? Jag kör fan nu. Nej, jag vet fan. Jo, jag kör support item. Okej, då kör jag inte då. Ja, men ska vi ha på något? Support item och Dark Sail. That is the play. That's a big fat play, vad är du? Det är mid. Vi kör mid. Det är 7 miljoner traps här någonstans. Trappingor. Vad kommer då? Saftig jävel. Nej, jag tror de skulle flasha. Jag tror inte vi hade damage för döden ändå, så det där får ni inte vara helt vill flash. Hallå guys! Nej, jag har inte hexflash heller, alltså fan tråk. Är du med? Du vill på den? Ah, hon flashade åt fel håll. Are you mad, bruv? Jag är ombes fuck, asså. Två hooks och en man. Fuck you. Han fan kom med, va? Han vill defa två. Men för fan, döda minionen, så ska det vara. Mer knapp, men det är så. Vi måste grabba tag i den, om inte flash. Åh, oh, det är en hel wave. Vi måste klära den, klära wave. Jag klära. Hon går inte baita nu. Så går bara ett, tror jag. Vad fan går? Nu är hon inte, alltså. Det är för jävla mongolidspelare, alltså. Ja, hon är spacerad, måste jag säga. Stay for the cash, bro. Det är så man gör. TP, bro. Oh. Må gud vara med oss.
Åh, nej. Ja, jag är död, tror jag. Nej. Har du ägt med det inte, tror jag. Snälla, det där är skript. What the fuck? Hon sa att det var precis när man lägger den, då är det skript. Garanterat. Ja. Min manus. Vad är det? Hittat tanke. Nu har du riftat tom. Har du riftat armén av Cadence? Har du tre kills, broder? You know how we do it right here. Nu kommer gänget! Ja, det är dött. What? Fan, så tanke Kate. Nej, jävla ingen död. Vad tank. Helvete, vad tank. Vad har hon köpt? Frosten Mallett. Frosten Mallett, den är tanke som en kniv. Det kommer en Kate i en rödbuff, inte kul alls. Det känns som det vore bra med en Tiamat som man kan waveclear. Tiamat? Ja. Hur är det? Vi har ju. Ja. Ser ut som att den blittar. Ja, han hookar minis. Vad är det för jävla movement? Trash över hela jävla mappen. Han tar alla tre! Oh! Jag drar mig tillbaka också. Fan vad jag drar mig tillbaka. Jävla horar, de är med fulla av horar. Ja, nu kom hon. Jag vill bara ha en NVN. Han ska in med ett tåg, så flashar ni. Fan bil hon. Tank jävla kuk. What? Gick hon tillbaka? Ja, hon gick tillbaka. Vadå? Jag behöver mer gul. Vad gäller mina gula? Jag hade hållit med min Tiamat nu. Nu jävlar. Ska det bankas då? Ja, det ska det fan. Ja, alla i är i det här slagen. Åh, hon ser saftig ut. Hon gör det alltså. Ja, nej man. Din jävla krokjävel. Vem dog? Ja, han gick in i mid och dog. Ja, vilken bäst. Nu har vi vision.
vi tar varsin. Är hon en saftig med... Saftiga tanken. Jag tror det var en saft här inne. Det har vi. Du ska in. Fan, var ni på? Jävla liv när jag kommer in. Ja, fuck. Fan, är det sugen? Det får sig gå till. Jag är fel nu. Vad är vårt som gör det? Skakar i brödet. Han la ihop så mycket i brödet på en tog. Fan, nice. Är det tagg? En tagg. Jag skulle ha haft en mejes nu. Jag behöver gå bait tror jag. Slowhoran. Slowhoran är ju ankom. Vad köper hon för någonting? Ska hon ha warmog nu eller? Vad tror jag? Hon är hon är tankig som knut. Knut alltså. Det är väl inte långt nu. Ska du med eller? Nej. Och där har vi... Åh fy fan. Shut down. Jag missar. Fan vad ont de gör. Köper fan Lea Henry så att fuck. Det är en heart skulle jag ha. Hallå, yes. Så greedy när någon... Åh fy fan vad det fastnade upp! Då ramlade jag ont så in i helvete tror jag. Slåa det man med, vad fan på. Alla köper det där hor-aget, vet du? Storm rassar, vet du. Där ska man köpa Morello, har de mycket healing? Han behöver mora ihop. Who the fuck needs amore? Jag hade haft 25 stacks på mig, jag som hade köpt. Jag glömmer byta trinket. Son of a bitch! Oj! Ja, det var otroligt draka, så kommer jag med fejl. Fuck that shit. Dragon Do. Dragon Do. Han har köpt en jävla Phantom där. Hallå, guy! Super. Four the kills. Nej, hon är inte helt. Hjälp, inte bra stacks, inte bra stacks! Riff. Du mördar mig, du mördar mig. Vad fan ska jag göra? Du gjorde mord. Det är ni trappen, broder. Broder i jävel, asså. Det är den godaste bylten i stan, asså. Ah, nej, hon visste att det var det. Skulle ha haft en häxflash nu, det var så jävla nice. Skulle behöva gå på Johanna innan vi kör den här. De vet, de vet. Va? Den då? T-sug. Officer Milk. Fuck, nej. Jag glömde att byta tränk till. Han dör.
Missa flash. Det blir tajt, vem ska på? Det är ingen lugn stund för dig. Jag tar dem. Staxen är tillbaka. Staxen är tillbaka. Nice. Brother. Fan, Warmog vet du. Jag sa det. V-monke. V-monke. Kom inte undan mig. Att inte komma undan. Vad fan gör hon då? Vad tänker hon med? Och hon hoppar över här. Byter ut en doja mot... god doja kan jag. Glömde jag inte ha trängt ändå. Rått piss i vatsen. En Caitlyn kommer undan. Hon kommer inte undan. Vem som fan är han? Här är en annan kat som vill smaka dyr. Någon rövbuff. Det går inte komma ifrån. Det går inte komma fram till oss. Ja, jag gick in i trappen. Det går inte komma fram alltså. Man måste bara sönderslåad alltså. Jag måste byta skor. Jo. Förlora mig en stack, spelar jag. Jag tror att de ska vara så efterlyst och still. Råttan. Du vann ju.